Hold on fire, Mike! Hej på allihopa! Välkomna till Fire Mike! Idag ska vi ta och testa de här som ni ser bakom mig. Red Bull Summer Edition. Och det är något konstigt. Alltså fläder vet vi vad det är, men det här Kuruba. Inte en jävla aning vad det är för något. Det ser jag. Det är väl något märkligt, misstänker jag. Det tar och pysstoppan. Kör sedan ut den här. Ser ut som öl eller piss. Måste man får man välja att se på det. Ja, doftar rätt så gott ändå. Lite annorlunda. Lite syrlig. Jag vet inte om det är kuruban eller fläden och vilket det är, men det är annorlunda. Jo, nej, det är rätt mycket flädersmak ändå. Jag säger om den här. Jag är inte mycket för fläder, så tycker jag det är det. Småsur idag, men det är olika. Men jag har ju gett mig på godare. Men jag ska inte vara oäven mot den. Den får i alla fall ta mig 7 av 10. För jag hade nog inte valt just den här. Men 7 av 10 får jag i alla fall. Ni får det riktigt gott, så ses vi i nästa video. Tjingeling!